Hable pour voir. Ok. Och det är bra. Mycket bra. Så, det räcker så. Fan, akta dig lite. Va? Men nu, vi behöver inte överdriva det här ju. Vadå, vi måste ta i lite? Du sa det var skottlossning. Ja, men det räcker ju. Det är som det. Vi har ju sagt att det ska... Motherfucker! You motherfucker! I can't crush your fucking shit out and shit your fuck ass up. See, fuck off. Ja, det är bra. Det räcker. Fucking shit alltså.